Mitt namn är Gunnar Nordmark och jag kandiderar till riksdagen för Folkpartiet Liberalerna här i Kronobergs län i riksdagsvalet 2010. Om jag blir vald så vill jag arbeta för att alla barn ska ha rätt att lyckas i skolan. Det är i skolan vi skaffar oss de kunskaper och de färdigheter som vi senare i livet behöver för att forma våra liv så som vi själva vill. Jag tycker att våra barn ska ha rätt till den bästa möjliga utbildning och undervisning de kan få. I Sverige idag så säger vi att alla är jämställda. Men en del av oss är mer jämställda än andra. Män har både i det privata och inom offentlig sektor lättare att få tillgång till de högre positionerna. Män har högre lön än kvinnor för jämförbara arbeten. Och traditionella kvinnojobb betalas lägre än traditionellt manliga jobb. Inom vården är det på det sättet att kvinnor inte får lika bra sjukvård som män. Jag vill arbeta för ett samhälle där vi alla är mer jämställda och där det inte spelar någon roll om man är man eller om man är kvinna. En av valets viktigaste frågor kommer att bli hur vi skapar fler jobb i Sverige. Det är viktigt för dig att ha ett arbete. Det är viktigt för din egen självkänsla och för din möjlighet att försörja dig. Men det är också viktigt därför att det är genom jobb som Sverige har råd att fortsätta att vara ett samhälle med bra välfärd. Jag hoppas på din röst och på ditt förtroende i riksdagsvalet 2010. Tack för att du lyssnade.